Vill du också lära dig att börja spela golf? Golf är en fantastisk sport. Solen skiner, 25 grader varmt. Det finns inget bättre än att spela golf. Sveriges bästa nybörjarprogram hittar du på Astex Golfklubb. Du får en introduktionshelg med oss tränare. Du får uppföljningsträffar. Du lär dig regler och lär dig golfvett. Löpande under hela året. Och inte minst så får du då hela första årets medlemskap. Inkluderat i kursavgiften. Gå in på hemsidan, läs mer, anmäl dig. Klart att du ska vara med i Sveriges bästa nybörjarprogram.